Kul att ni kunde komma. Jag ska visa er runt. Det händer verkligen, hö. De är här, redo att skriva på papper. Då kommer vi förlora herr Robinson för alltid. Åh, herr Robinson, om du kan höra det här, ge oss ett tecken. Berätta hur vi kan få det att stanna. Sabotera försäljningen. Sabotera försäljningen. Sabotera försäljningen. Du kunde bara sagt det. Okej, sabotera försäljningen. Åh, bra idé. Nu när jag sett ägorna kanske vill vara så vänlig att ackompanera mig in i huset. Jag har ingen aning om varför jag bugar så här eller pratar så här. Men var snälla och ignorera mig. Jag sätter på lite kaffe. Ta i tid! Det finns ondska i det huset! Jag sa det finns ondska i huset. Jag kan inte följa er längre än så här. Ni förklarar er själva nu. Du tog oss ingenstans. Ni förklarar er själva nu! Du kan... Okej, tack. Ni förklarar er själva! Det här är min fru Margareta. Var inte orolig, hon följer inte med huset. Hur säkert är området? Vi har aldrig haft några problem. Jag skulle säga att det är ganska... Håll händerna, vi kan se dem. Nu är det fast! Rackarn, jag är ute om några dagar och då tänker jag fortsätta min brottsvåg precis här. Inte på mitt skift, ner på marken! Så, res er nu! Ni har rätt till en advokat! Akta ert huvud! Hallå, det här är inte er bil! Jag griper er för bilstöld! Wow, jag tycker polisen är läskigare än brottslingarna. Vi tar en titt här uppe. Det är jag som är lagen! Ledsen du, med brickan och uniformen och den plötsliga känslan av makt så svävade jag visst iväg lite grann. Det är inte det jag oroar mig för. Det är de köparna. De ger inte upp. Vi måste köra ännu hårdare. Är det motorväg i närheten? Och en flygplats! Och en djurpark! Och något som bara kan vara en stor hiss. Och vegetarianer! Yes! Wow, en egen port till underjorden. Den såg jag inte när vi kom. Och nu nåda stöten. Pappa, fort! Han har i sig något i förrådet och nyckeln är borta! Jag kommer, hjärtat! Jag kommer till dig! Papsen är på väg! Det kan jag leva med. Vad är det för fel på dem? Jag menar, vem vill bo på sånt här ställe? Så, vad tror du? Ja, huset är förfärligt och grannskapet är som en krigszon. Men jorden, det är anledningen till att vi ska ta det. Men jorden, ner i jorden. Det finns olja ner under jorden. Herr Robinson sitter på en förmögenhet och han vet inte ens om det. Jag ska tala om att de inte ens är grönsaker. Vi måste stoppa försäljningen. Så, vad säger ni? Vi tar det. Vad håller ni på med? Herr Robinson, det är någonting ni måste veta. Herr och fru... Benson är inte vilka de utger sig för att vara. Jag är här för att exponera dem. Okej, de kanske är grönsaker. Men de är för att utnyttja dig. Vad menar du? De bryr sig inte om huset. De bryr sig bara som finns under. Jag låter dem berätta varför. För att vi behöver fin jord för att plantera våra barn. Lugn! De är bara som finns under jorden. Oljan. Det är helt ologiskt. Eller är det? Olja! Erika! Vi säljer inte! Margareta, vi stannar här! Glöm det.
Är du säker, Susanne? Vi kan lägga ett högre bud. Jorden var perfekt. Inte en chans. Grannarna är outhärdliga. Och förresten, vem vill ha ett hus som är täckt i avloppsvatten?